ta någon slags hemortsrätt i Sverige. Ja. Dels den svenska kulturen, dels den samiska, dels den tornedalsfinska och den skogsfinska. Och eventuellt så kan man väl slänga in den judiska också för att de har varit tillräckligt länge i Sverige. Jo. Ja. Och jag har inget problem med att man har flera kulturer i ett land. Däremot har jag stora problem med om staten ska dirigera att alla måste följa någon slags mångkulturalism. Men precis samtidigt så måste det finnas en gemensam grund att stå på. Ja, Så och i att det, Sverige blir ju det. eller något ramverk eller en gemensam grund beroende på hur man nu ser det. Ja, en ledkultur så att säga. Ja, som alla följer. I Sverige så blir ju det den svenska kulturen. Ja, och precis. Den som enligt vänstern inte finns. Ja, men jag har bott i Norge och det räckte med att flytta till Norge för att upptäcka att svensk kultur existerar. För även om norsk kultur liknar svensk kultur så är den inte exakt likadan. Nej. Det är väl ytterst få svenskar som har för vana att lägga brunost på våfflorna till exempel. Ja, nej, precis. Vi äter ju inte ens brunost i Sverige. Nej, precis. Nej. Och sen apropå det så läste jag igår en sån här typisk, eller vad jag tror är en typisk svensk grej. Och det var att det ute i Gottsunda hade uppstått handgemäng på grund av ett bråk om en tvättstugetid. Ja, det var som en man och en kvinna som hade kommit i bråk om tvättstugetiden. Den ena hävdade att den andra hade snott tvättstugetiden. Ja. Ja, men de kunde inte lösa problematiken och då ringer kvinnan sin sambo så att han ska komma och hjälpa till. Så han tar över bråket med den här mannen då. Men han kan inte heller lösa konflikten, så till slut så leder det till handgemäng. Eftersom hon hade en sambo så gissar jag att hon var svensk eller åtminstone av västerländsk härstamning. Precis. Ja, och det är väl vid sidan av arga lappen då, är det väl en ganska Ja, typisk just det. svensk grej. Ja. Jo. Och det här med att stå i kö är ju väldigt viktigt i Sverige. Man ska inte tränga sig i kön. Nej, Men det får man absolut inte. jag hörde att det var någon som hade försökt med det. Jag vet inte om det var i Baltikum eller i Ryssland, men det var i alla fall någonstans där det bodde en massa ryssar. Och den som försökte tränga sig i kön åkte ju på stryk. Och det Ja, det kanske var en händer ju. överdriven reaktion, men jag tänker någonstans i mig själv, jag skyldig själv. Man ska inte tränga sig i kön. Ja, nej, men i Sverige får man inte stryk. Man får arga blickar och kanske någon som fnyser åt en. Ja. Och kanske någon som säger till, men samtidigt så svenskar är ju väldigt konflikträdda. Så att alla vet att man inte ska tränga sig i kön, men det blir ju aldrig handgemäng om någon gör det. Utan Nej, nej, men ja, du vet. någon kanske säger till med skarp ton, mer än så Ja. blir det ju inte. Ja, det här med social distansering borde ju inte vara något problem i Sverige. Ja, det är ju det. För att alltså, jag längtar lite grann till de här reglerna avskaffas. Men nu säger de att vi ska gå 2 meter ifrån varandra, men det traditionella svenska avståndet är ju 5 meter. Ja, Så, precis. ja, så jag tycker att nu måste man liksom verkligen tränga sig på folk. Man ska stå 2 meter ifrån varandra bara. Ja, finnarna har ju Ja. lite samma grej där, men finnarna är ju nästan svenskar. Jo, Det brukar precis. ju en del inte riktigt hålla med om när jag hävdar att svenskar och finnar är mer lika varandra än svenskar och norrmän. Nej. För de har hängt upp sig i språken. Men jag hävdar ändå att svensk och finsk kultur ligger närmare varandra än svensk och norsk kultur. Ja, och ska man gå efter språken så ligger faktiskt danskan närmare svenskan än vad norskan gör. Ja, men nu är ju saken den att den mesta norska man hör är ju danskinfluerad, så man blir lite lurad av det också. Ja. Ja. Nej, har vi någonting att avsluta den här veckans samtal med? Ja, jag vet inte. Det var bättre förr. Ja. Och om det inte var bättre förr, som till exempel DDR-Sverige, då har man bara inte tittat tillräckligt långt tillbaka i tiden. Ja, precis. Men 90-talet var ju
en ganska trevlig tid på sätt och vis. Vi fick ju uppleva en liten tidsrymd av relativt stor frihet. Ja. Och den har, den har ju börjat inskränkas igen. Så det är ju det här med att de som inte ens var födda när Berlinmuren föll, de förstår sig inte riktigt på det här. Nej. Några av dem gör väl det. Jag ska inte säga att alla som är under 20 inte förstår, eller under 30, eller hur gammal man nu ska vara. Men det är många som helt enkelt inte vet vad vi pratar om. Jo, så är det ju. Ja, nej, men då får jag väl tacka för den här veckan då. Ja, tack själv. Ja, får du ha en trevlig dag. Ja, detsamma. Ja.